välkomna. Tänk om allt skräp från havet kunde flyga och slänga sig själv. Men det händer inte. Då måste vi göra något. Vår generation är en robot som har sensorer som känner igen var skräpet är. Roboten, det han hittar på kameran. Med vår innovation så lärde vi oss mer om teknik. Vårt samarbete har blivit mycket bättre och vi har fått lära känna våra starka sidor. Vad gör en robot, ger oss ett renare samhälle. Vi är